I can look? Yes, of course. Oh. Det är en kärlekshistoria det här. Scarfen alltså. Fram till 1977 så stannade Orientexpressen till här vid Zagrebs tågstation på rutten Paris-Istanbul. Och i början av 1900-talet så var det Europas societé som tuffade fram. Och de tyckte det var som att resa med ett fashionabelt hotell, vilket i sin tur ställer krav på de städer Orientexpressen stannade till. Och här i Zagreb så insåg man att man inte hade ett hotell som levde upp till gästernas förväntan. Ja, så man lät bygga ett 5-stjärnigt hotell strax intill tågstationen. Hello. Thank you. Morning. Ja, 1925 så stod det färdigt. Hotell Esplanade. Hotell Esplanade blev snabbt ett populärt tillhåll för Europas societé, som mer än gärna kom hit för att bland annat ta del av dåtidens smått extravaganta baler. Men hotellets storhetstid fick ett abrupt slut i samband med andra världskriget, och det skulle dröja ända till 2002 innan man återställde det till sin forna glans. Jag sitter och läser om hotellet här på nätet och om gäster, kända gäster genom åren. Charles Lindbergh, Orson Welles, Elizabeth Taylor, Alfred Hitchcock, Elizabeth den andre, Ella Fitzgerald, Richard Nixon, Tina Turner, Samantha Fox. Bara en sån sak. Två restauranger på hotellet under stjärnkocken Anna Gritsch ledning ser till att vi gäster blir mätta och belåtna. Lovely. Strukli. Yes. Ja, thank you very much. You're welcome. Enjoy. Ja, thank you. Jag har beställt klassisk kroatisk husmanskost, och här i Zagreb så säger man, ska man äta en strukli, då ska man göra det på Hotell Esplanade. Intressant. Brödinbakad färskost. Det är vad det här strukli är för någonting. Mäktigt och gott. Hotell Esplanade ligger centralt i Zagreb, så det är promenadvänligt till det som lockar. Stadens historia, museum, barer och restauranger. Själv, likt många gäster från Orientexpressen, så är jag på väg till shoppingkvarteren för att införskaffa en lokal modeaccessoar. En kravatt. Ja, kravatten föddes under 30-åriga kriget när de kroatiska soldaterna kom med fina skarfer till krigsfälten. Och fransmännen fick syn på dem och sa "Åh, très chic", sa de, och sen dess var det en hit. Och idag ser de ut så här. Goriata, please make me look smashing in a I will do my best. How did it look in the beginning? So at the beginning, as all great things in life start with love, the story about Necta as well started with love.
girls in the history, they were tying scarves around their boyfriend's neck. So it was some kind of engagement ring, let's say, and it was sign of mutual love and respect. So before going to war, they did a red scarf around their neck, and that was a sign that they're going to wait for them until they come back. And then the way of wearing the cravat, it's changed. It changed, yes. It evolved from like red scarves. Then yes, it became tie as we know today. Maybe in the history they were more bigger, but yes. I can look? Yes, of course. Oh. Yeah, I would say this is more for maybe like like the really, French. It's like some special occasions. Events, occasions. Yeah, maybe you put outside. Like the French said, très chic. Très chic. Also, otherwise I can go like this. Yes. I go back in time. I go like this. Or you can do just one knot. So really, with scarf you can play it in different ways. It depends how you like it. Do what kind of shirt you can. Like this? Nej, men det här tyckte jag. Ja, kravatten är nedpackad, röd. Så nu ska jag avrunda min vistelse här med att få lite aromaterapi på spat. Hej då! Vad fan är knapparna någonstans?